Lite mindre än 20 minuter kvar. Den här matchen kan få fortsätta en timme till i alla fall, känner jag spontant. Och här Dibba. Padibba för kvittering! Och en stor Ellegård med en räddning som är utan högsta märke, bästa märke ifrån dansken. Oj, oj, oj. Återigen en osynkad backlinje. Jon Jönsson blir bolltittare. Jörgen Horn inte med och Padibba helt ren. Joakim Nilsson som upphäver den offsiden.